kvällsåket stänger om 50 minuter. Vi måste köra fort. 2, 3, kör! Bra jobbat. Skämtar du? Ska du åka på dem? Ja, du ska få testa mina. Du får inte säga att mina skidor är sämst nu. Jag lovar dig. Hallå, skidan. Då kör vi. Vad har du gjort? Okej, okay, då kör vi. Oj ja! Woo! Hur många år tror du vi hinner? 3. 5. 3. Vinnaren får... behöver inte laga middag. Jaha, ska du flytta så långt bort? Jag tror du vill titta om mig. Nej. Ida kör! Oj, vad mycket snör har där. Du ser ut som en Jerry. Jag känner mig som skidskolebarn. Är det skapat skidan? Ja. Jag fick prata om mitt hopp här över VM och så hela veckan. Det är sista gången vi var av. Och jag tror jag sa 5 och du sa 3. Jag tror att jag sa 5. Nej, replay. 5. Jag var inte laga. Jag såg det på EM. Ja, det var... ja, nu var vi det året då med. Ja, det var det. Ja, jag hade ingen bakom oss. Så la han vid det hoppet. Tackar. Ja. Håller du mycket på Emil? Ja, ganska. Han har bra content och han gör ju bra video. Kul. Jag ska hälsa. Emil har ju gått om mig i följare. Det gör jag med snart. Så Emil har mer fans än mig i backen. Men de är inte fans. Du har gubbfrilla. Du lyssnar inte på mina fina ord. Men folk som gillar att kolla på skidkontent. Jag testar vid snödjupet. Men Ida. Förlåt chefen. Jag kan hålla kameran. Nej men det ska Hot sauce and her taco.